Det här är instruktionerna till delbarhetsbingo. I det här bingo så övar sig eleverna i att kontrollera om ett tal är delbart med 2, 3, 5 och 10. Och de här tycker jag själv att är de viktigaste att kunna göra i huvudet. Att kolla om tal är delbara med just de här. I dokumentet som jag har delat så finns det 12 stycken olika spelplaner. Och i varje spelplan så finns det i varje kolumn så finns det tal som är delbara, åtminstone ett tal som är delbart med 2, ett som är med 3, ett som är 5 och ett som är med 10. Jag har gjort upp endast 12 stycken olika eftersom eleverna kan välja mellan åtminstone 2 stycken olika i början i varje kolumn som är delbara med 2, 3, 5 och 10. Så chansen att 2 elever gör exakt likadant så är ganska liten. Så börja med att dela ut åt alla elever en egen spelplan. Sen behöver du på förhand själv laga de här bokstavslapparna med BNGO och med siffrorna 2, 3, 5 och 10. Så börjar du med att lotta. Gör det tydligt för eleverna att du drar slumpmässigt så att de inte anklagar dig för att fuska. Lottar du ut en bokstav och en siffra. Och så ropar du ut i klassen G3. Så det gäller att hitta ett tal i G som är delbart med 3. Be eleven att sätta ett kryss över det tal som den har valt, 960. Siffersumman är 15 så det är delbart med 3. Och så skriver man i rutan nere till höger att vilket tal har man valt att det är delbart med. Då kan du också lätt kontrollera efteråt att har de räknat rätt. Att de inte skriver en misstag, en 3 till exempel här som inte är delbart med 3. Jag brukar spela som så att när de har 5 i rad, det vill säga antingen vågrätt eller lodrätt eller diagonalt, så ropar man bingo. Och de första som får bingo så får 1 poäng. Sen efter det, när det är någon som har fått en rad, så ropar man efter 2 rader. Så då får man 1 poäng till. Och efter det brukar jag ta med 3 rader, men efter 3 rader så brukar jag ta hela spelplanen. Att vi räknar inte 4 och 5 rader. Det går fortare då. Och för full spelplan så brukar jag ge 2 poäng. Och den som har fått flest poäng när den första har fått fullt så den vinner. Lycka till med bingospelandet!